Eftermiddagen kommer vi att inleda med ett viktigt område och det är ju en fråga som har varit aktuell för Ditt Tittarnas Riksförbund under många, många år, och det handlar ju om nutritionsfrågan för våra äldre inom den kommunala omsorgen och äldreomsorgen. Och i slutet av året, i december, så beslutade regeringen om en särskild utredning gällande en äldreomsorgslag och en stärkt medicinsk kompetens i kommuner. Och Olivia Wixell, generaldirektör på Socialstyrelsen, blev utsedd särskild utredare för denna utredningen. Och vi är jätteglada att ha dig här, Olivia, och för att du vill berätta om Socialstyrelsens arbete kring nutrition och kanske i synnerhet berätta mer om utredningen och det som ni har observerat under utredningens gång här. Varmt välkommen! Tack så mycket och tack för den introduktionen, och god eftermiddag allihopa, alla deltagare. Vad trevligt att se er så här. Jag hoppas ni har haft en bra lunch och att ni känner er redo nu för ett pass just om Socialstyrelsens arbete med nutritionsfrågorna och äldreomsorgslagen. Och jag tänkte faktiskt visa några bilder som stöd för min presentation som Sofie har vänligheten att klicka upp här. Så jag kan ta nästa bild. För när vi talar om nutrition och vård och omsorg till äldre så vill jag ju såklart börja med att nämna den stora omställningen som blir en slags ram för hur vi ska utveckla det här arbetet framöver. För den här omställningen handlar ju om att gå från systemet till det individcentrerade arbetssättet, att lyssna på patienten och ta del av den kunskapen, att stärka samverkan, den teambaserade samverkan i första hand. Att också väga in behovet av förebyggande arbete och rehabilitering i mycket större utsträckning. Och på det här området arbetar Socialstyrelsen många olika uppdrag, mot 20-talet olika uppdrag. Kan ta nästa bild. Och då är det ju så med rehabilitering och förebyggande arbete att det är ju inga vaga drömmar eller mål. Det är inskrivna bestämmelser i hälso- och sjukvårdslagen som primärvården ska arbeta mot och som har blivit preciserade än mer i den här omställningen med god och nära vård och de lagförändringar som riksdagen beslutat om. Här är ett sätt att mäta just förebyggande arbete genom att man gör riskanalyser i verksamheten, och det här följer Socialstyrelsen genom bland annat kvalitetsregistret Senior Alert. Och då, ja, här ser man ju den vanligaste olycksrisken då, eller vanligast förekommande skadan är ju fallskador, och många verksamheter gör ju riskbedömningar, riskanalyser för att kunna förebygga att det här händer och förebygga då ohälsa och förtida död som det handlar om. I 2020 så var det 760 personer som avled till följd av det här. Och som ni ser på undermäring och riskanalys så har vi lite kvar att jobba med här. 59% av verksamheterna i den här mätningen gör riskanalyser för undernäring år 2021. Så att här finns det en förbättringspotential. Jag kan bläddra. Jag ser att Isabelle, och det kanske är flera som inte ser PowerPointen, och då ska jag försöka berätta vad som står på den. Socialstyrelsen arbetar som sagt mycket med det preventiva förhållningssättet och arbetet och kunskapsstöden för det. Och vi har bland annat riktlinjer för ohälsosamma levnadsvanor som riktar in sig särskilt på äldre personer med omfattande ohälsoproblematik. För det är väldigt viktigt att jobba mot alla åldersgrupper och särskilt de äldre när det gäller levnadsvanor. Och här mäter vi och vi ser också att primärvården kan göra mycket mer för att adressera frågan om levnadsvanor hos riskgrupper. Som i riktlinjerna handlar om fysisk aktivitet och bruk av alkohol och också frågan om kost. Bra matvanor. Vi har också en pågående kampanj som är såklart kopplad till levnadsvanor och handlar om äldre psykiska ohälsa. Och där vet vi ju att vi måste förstärka kraftigt tillgången till
psykologisk behandling vid lindriga och medelsvåra depressionstillstånd för äldre. Här har vi en bristande tillgänglighet och obehandlad psykisk ohälsa och psykisk sjukdom kan ju leda till suicidhandlingar. Och där är ju äldre överrepresenterade. Här jobbar vi nära också med regionernas kunskapsstyrning som har ett nationellt en särskilt programområde för levnadsvanor. Kan byta bild. Kopplat till nutrition, kost och mat, det är ju också munhälsa och tandvård. Och därför är vi väldigt glada på myndigheten att vi har kunnat uppdatera våra riktlinjer för tandvården. För i de här riktlinjerna så ingår det mycket mer om munhälsa och också hur vi främjar bra munhälsa och förebygger sjukdomar. Och till de här riktlinjerna har vi också tagit fram en webbutbildning som redan väldigt många har gått om grundläggande kunskaper i munhälsa och munvård. Och det ser vi kopplat till ert kompetensområde i stor utsträckning. Att vi får den här breddade kunskapsbasen om det här i vård och omsorg till äldre. Nästa bild vill jag också peka på att myndigheten har ju stor uppmärksamhet på nutrition och just nu pågår ett mer omfattande arbete, ett näringsrikt samarbete, det kallar vi det för. Och där vet jag att vi lutar oss mot er expertkompetens och har gjort det genom hela det arbetet i stor utsträckning. Och det omfattar ju att vi uppdaterar våra föreskrifter som är kopplade till ledningssystemsföreskriften, att vi tar fram utbildningar, tar fram nya kodanvisningar och åtgärdskoder för att vi mycket mer ska kunna följa undernäringsfrågan på en nationell nivå och som vi också sen kan göra på regional och lokal nivå med hjälp av registrerna. Så med den här kunskapen kommer vi ännu mer för att kunna veta vad vi gör rätt och vad vi behöver göra mer av. Den här utbildningen är ju kopplade också till hur man arbetar utifrån föreskrifterna på ett bra sätt. Och den kommer vi presentera så småningom på många olika sätt. Jag kan bläddra till nästa. Tack Sofie. Och här vill jag också bara säga ett av de arbeten som myndigheten tar fram kopplat till god och nära vård. Det är stöd också för rehabilitering. Och i rehabilitering kan såklart nutritionsbehandling vara en del. Och just nu så hämtar vi in synpunkter på det här rehabiliteringsstödet. Men här vet vi utifrån omställningen till god och nära vård att det här är ett område som vi har mycket att vinna på. Vi är bra på att bevara, förbättra hälsa i hög ålder i Sverige. Och följaktligen behöver vi kunna göra ännu mer. Vi har god kompetens på det området om vi arbetar ännu mer framåtlutat och teambaserat och i samverkan med den enskilde. Sista bilden på Socialstyrelsen, den näst sista tror jag, är nästa. Och där vill jag bara säga att på Kunskapsguiden som är en sida som vi hoppas att socialtjänsten och hälso- och sjukvården har hittat till. Och vi ser att det är fler och fler som hittar dit för varje månad. Så har vi ju många olika stöd som vi samlar från myndigheterna på sociala området och hälso- och sjukvårdsområdet som handlar om mat och näring för äldre personer, utbildningar och kunskapsstöd och vägledningar och föreskrifter, checklistor och ja, olika slags kunskapsstödande material. Och sen har jag en bild till med en rolig sak som hände på myndigheten och det är att vi just nu håller på att inrätta ett nationellt kompetenscentrum för äldres vård och omsorg. Och det är något som riksdagen beslutade om förra året och som startar det här året. Vi ska rekrytera en chef och det här kompetenscentrumet ska jobba utföra nära, det ska stötta verksamheterna i att skapa en vård och omsorg av hög kvalitet, kombinera både vård och omsorg och koppla till sig också experter i det här arbetet och akademin och också innehålla en hel del uppföljning. Så det här hoppas jag att ni kan vara med på sen när vi bygger det här kompetenscentrumet. Och det finns sista bilden från Socialstyrelsen mer information om vårt arbete på såklart myndighetens hemsida som den här bilden innehåller. Jag kan hoppa över och hoppa över nästa bild och hoppa direkt in på äldreomsorgslagen. Det är ju ett uppdrag, tack så mycket, ett uppdrag som både innehåller hur vi
kan förbättra och ska förbättra omsorgen, och där har regeringen redan beställt att en ny lagstiftning ska fram. Socialtjänstlagen i allmän lämnar mycket stort utrymme för kommunerna att formera äldreomsorgen på olika sätt och rikta den mot olika målgrupper. Och här vill man ha en ökad likvärdighet och en trygghet i att veta vad lagen säger om äldreomsorgen. Vad omfattas jag? Vad kan jag förvänta mig för kvalitet? Så en ny lag är på väg fram. Jag kommer tillbaka om innehållet i den. Och sen så är det en rad olika bestämmelser som handlar om hur vi äldre personer som har hemtjänst på särskilt boende, på särskilda boenden, har daglig verksamhet, ska kunna få bättre tillgång till medicinsk kompetens. Och då menar jag medicinsk kompetens i alla de kompetensområden som finns inom hälso- och sjukvården. Och vi arbetar bara genom att föreslå lagstiftning, så här får man ju lägga till sig nu arbetar vi med utbildning och metodstöd och främjande. Men lagstiftning, och den såklart lagstiftningen kommer ju också kosta en del, så vi behöver beräkna vad behöver kommunerna för att kunna svara upp mot de här nya kvalitetskraven och preciserade kraven. Jag kan bläddra till nästa bild. Vi ska arbeta inkluderande, så vi har många referensgrupper, och där vet jag att ni har representanter i vår professionsföreträdare referensgrupp för att få med alla berörda professioner. Vi har politiker från riksdagspartierna, pensionärsorganisationer, anhörigorganisationer och experter och sakkunniga. Där är såklart också akademin ingår och många dialoger. Och en nästa bild visar att den här äldreomsorgslagen och nya bestämmelser i hälso- och sjukvården, de måste koppla an till omställningen av god och nära vård och förstärka den. Så vi betonar också i det här arbetet och de lagförslagen vi tagit fram, personcentreringen, vad det förhållningssättet betyder, fokus på hälsofrämjande, förebyggande och rehabilitering. När man tar fram individuella planer till exempel, att de dimensionerna alltid ska finnas med. Att synliggöra och stärka kommunala hälso- och sjukvården, och sen samverkansfrågorna. Både hur man kan samverka mellan region och kommuner om hälso- och sjukvården, där vi föreslår till exempel att man ska ta fram en gemensam plan för primärvården. Hur man använder kompetenserna, oavsett om man arbetar till exempel som dietist i regioner eller kommuner, så behöver man gemensamt planera för teamet och för både patienter i regionala primärvården såväl som kommunala primärvården. Jag kan byta bild. Så då har vi då inriktningen personcentrering, stödja hälsa och funktionsförmåga, mer hälsa högre upp i åldern, och starkt likvärdighet är viktigt, och säkerställa att man får god vård på lika villkor. Vi ser, har ju sett att det funnits ett tak för personer i högre ålder, att man inte har samma tillgång till expert kompetens till rehabilitering i öppen specialiserad vård med mera. Och ja, utifrån personens behov, och det står ju hälso- och sjukvårdslagen, vård efter behov. Det ska vara god och säker. Jag kan ta nästa bild. En äldreomsorgslag då, vad är den bra för? Ja, där kan man på ett annat sätt än i socialtjänstlagen, där det är väldigt lite preciserat vad äldreomsorg är, ange vad är god kvalitet. Och hur ska man säkerställa då att äldreomsorgen är samordnat och tryggt och säkert? Man kan ge nya mål. Ett mål vi kommer föra in i äldreomsorgslagen, det är just kravet på att äldreomsorgen ska arbeta med ett förebyggande perspektiv, hälsofrämjande, stödja funktionsförmåga och vara lätt tillgänglig. Och sen en lagstiftning som mer preciserar, kompletterar socialtjänstlagen. Den här ska inte gå vid sidan av, utan den ska komplettera genom att lite mer ange ändå vad är svensk äldreomsorg. Den kan ge ökad likvärdighet, tydlighet för den enskilde. Den kan stödja kvalitetsutveckling. Den kan adressera strukturella brister. Och om vi tar nästa bild, så ser ni ungefär på rubriknivå vad den här lagen kan innehålla. Regeringen har sagt att man inte vill ha en detaljerad lag, utan lagen ska fortfarande vara på övergripande nivå som socialtjänstlagen, men ändå mer noggrant ange vad äldreomsorgen är. Och här kommer vi ha bestämmelser som handlar om individanpassning, informationskrav, vilken information man ska ha om den vård om sorg man får, kontinuitet, trygghet, säkerhet, anhörigstödet, ledarskapet, hur uppföljning ska ske med mera. Och också faktiskt att äldreomsorgen
som är kopplat till det, ert arbete ska uppmärksamma hälsobehov. Vi kan inte ha de här vallgravarna mellan socialtjänst och hälso- och sjukvård, utan man måste kunna uppmärksamma sådana behov och då också kontakta hälso- och sjukvård. Slutet här, sista punkten, så står det en nationell plan för vård och omsorg. Och det regeringen menar med den punkten, det är att man vill ha någonting som liknar läroplanen. Först en lagstiftning, äldreomsorgslagen, och sen en förordning, det ska i det här fallet är planen en förordning, som mer i detalj anger hur jobbar man som verksamhet då för att få den här individanpassningen, samordningen, ett bra anhörigstöd. Hälso- och sjukvårdslagstiftningen, där kommer vi lägga flera nya bestämmelser och vi kommer framförallt lägga bestämmelser som förstärker på ledningsnivå. Vårdgivaransvaret, där vårdgivaren behöver medicinsk kompetens för att ta det ansvaret, och huvudmannaansvaret, alltså kommunens samlade ansvar för kommunala hälso- och sjukvården. Också förslag som stärker tillgången till vård på mer verksamhetsnära nivå. Och det handlar ju till exempel om tillgång till att få en bedömning av sjuksköterska dygnet runt, av läkare dygnet runt. Alltså när man, att man inte ska behöva åka till akutmottagning för att få en bedömning eller få vård när man kan ge det nära. Jag träffade i morse den medicinskt ansvariga i Örebro kommun som har förstärkt sitt medicinska ledningsansvar och stöd till huvudmannen. Och där har man redan sett hur det här nya sättet arbeta med att kunna erbjuda mobilvård eller vård på plats har minskat behovet av att åka till akutmottagningen när man inte behöver som äldre person. Och det finns ju väldigt många data som visar att det här kopplar till att nära vård och tillgängligheten till den kopplar till att vi kan undvika det som kallas för undvikbar slutenvård och oplanerad återinläggning och sånt som vi mäter. Många jobbar så här, men vi vill ju såklart att alla ska ha den här riktningen i sitt jobb. Och sen har vi också förslag om att när man kommer till särskilt boende ska man kunna välja fast läkarkontakt. Man ska alltid få en individuell plan. Det finns i många kommuner men behöver finnas i alla kommuner för de som flyttar till särskilt boende. Och där ska ju ingå då hälsofrämjande, förebyggande och rehabiliterande insatser. Så där tänker jag att ert arbete är en naturlig del i det. Och sy ihop också socialtjänst och hälso- och sjukvård. Vi vill också att det noggrannare ska anges vad läkare förväntas svara för gentemot de patienter som är inskrivna och hur läkare blir en del av teamet i arbetet i den kommunala hälso- och sjukvården. Och sen som sagt var också att vi kan få den här gemensamma planeringen av primärvården mellan kommuner och regioner, där jag tänker att er kompetens finns ju i väldigt liten utsträckning i kommunerna. Det har Socialstyrelsen visat i det senaste nationella planeringsstödet. Mycket större utsträckning i regionerna. Men för patienten kan inte det avgöra var den finns. Man måste samplanera så att man kan få stödet också vad gäller nutrition. När man är patient i kommunala hälso- och sjukvården. Och det måste finnas med det. Finnas med i teamet och finnas med i de här individuella planerna. Så vi kommer ju också titta på frågan om medicinskt ansvarig för rehabilitering och medicinsk ansvarig MAR som det kallas för. Och det här är ett förslag som vi kommer att föreslå att man förstärker också den strategiska funktionen som stödjer vårdgivaren och huvudmannen i det här avseendet. Ja, tack för det. Och sista bilden jag har, det är bara för att påminna om att regeringen i det här fallet till den här utredningen har tänkt att vi behöver stärka lagstiftningen. Men sen är det ungefär 1001 olika initiativ nu, gudskelov kan jag säga, för att förstärka och förbättra vård och omsorg till äldre. Allt ifrån skyddad yrkestitel och likvärdig nationell utbildning till undersköterskor. Alla olika specialiseringssatsningar för sjuksköterskor och undersköterskor. Vidareutbildning på arbetstid. Vi har den delade
dokumentationen mellan socialtjänst och hälso- och sjukvård. Vi har kompetenssatsningar på andra sätt. Vi har omställningen till god och nära vård, välfärdsteknik, satsningar med mera. Vi har fast omsorgskontakt. Den kommer vi nog föreslå från vår utbildning, från vår utredning att den ska utökas så att den omfattar även personer på särskilda boenden. Men många förslag är på gång och lagstiftning är en del, men vi har också annat sätt att stödja och styra all utveckling som pågår vid sidan av allt det som pågår i kommuner och regioner. Tack! Och jag vet inte nu, ska jag ta mig an de här frågorna i chatten som kommer upp även i min chatt? Ja, jag gör det. Och vad säger du? Kommer det tydliggöras behovet av nutritionskompetens i kommunen? Vi kommer självklart att skriva om nutritionskompetens och ofta brukar nutrition och mat vara det som förs fram att här behöver ju omsorg och hälso- och sjukvård mötas. Det är ju samma måltid eller samma näringsintag som både kan bidra till att förebygga ohälsa, skador och verka för att man återför hälsa. Men också få faktiskt att man kan behålla sina rutiner, se innehåll i vardagen, glädje, social samvaro med mera. Och vi kommer att beröra det. Vi kommer inte ha några specifika lagförslag utan det ingår ju som en del i de här individuella planerna. I det som vi lägger tonvikt på i regelverket, ökat fokus på rehab och på förebyggande. Men det är ju flera så att säga, kompetenser där er kompetens är en av kärnkompetenserna. Och då kommer jag till frågan om är det bra med att ha ett krav på kommundietist? Det är flera olika professionsgrupper som har tänkt att man skulle kunna ha kommunfarmaceut. Och det är ju några kommuner som har anställt det här. Det vi vill trycka på det är att vi kan inte att vi strategisk ledningsfunktion, det kommer vi titta på framförallt då läkarkompetens och omvårdnadskompetensen och så såklart regeringen har gett oss uppdrag att titta särskilt på fysioterapeuter och arbetsterapeuter och det är de stora områdena man tittar på, vad finns det för kompetens i kommunen. Vi kommer trycka på att man måste ha tillgång till den här kompetensen och till den här typen av vård. Rehabilitering och förebyggarbete. Och sen om den personen finns eller den kompetensen finns i regionen, det är då man behöver den här gemensamma planeringen. Hur jobbar vi tillsammans? Det här teamarbetet. Och det är det vi kommer trycka på. Så vi kommer skriva om professionsgruppen, arbetet och det är, kommer vara en delmängd i våra lagförslag. Kommunikationsformer, ja, det ser vi att det är ju det finns adresserat i ett regeringsuppdrag från, som har gått till hälsomyndigheten där man ska kunna se hur man kan använda mer av gemensamma journalsystem. Och det finns ju till, i vissa regioner att kommuner kan koppla på sig på det som regionerna upphandlar. Jag vill se, som jag ser på det, ett jätteproblem. Det är ju hälso- och sjukvård och hälso- och sjukvård. Och även om inte det är fullt uppmärksammat så är den kommunala hälso- och sjukvården idag avancerad hälso- och sjukvård också. Så det är ju på primärvårdsnivå men det är ju behöver dokumenteras journalföras, patientsäkerheten är lika viktig. Så jag tycker att här så behöver man gå vidare och titta på hur man kan koppla upp sig på samma journalsystem. Och också det andra alternativet, utöka NPÖn. Och där har Hälsomyndigheten precis lagt förslag. Så det, måste, det är tillbaka till regeringen och där måste man gå vidare som jag ser det. Logoped behövs också, exakt, logoped behövs också, jätteviktigt. Jag tror också farmaceuter är en sån grupp som vi skriver om eftersom vi vet att det finns många personer, sköra äldre, kommer till exempel akuten på grund av att biverkningar av läkemedel, även om vi har en oerhört positiv kurva i Sverige på användningen av olämpliga läkemedel så är det fortsatt ett problem. Så logopeder är en viktig yrkesgrupp och det finns flera än de vi räknar upp här idag också. Tack så mycket. Bra kommentarer i chatten. Finns det fler kommentarer? Fyll på. Jag tror vi har 5 minuter, eller hur? Mm. Ja, du har ju liksom, du har matat av chatten här själv nu. Det behövs ingen moderator här, tänkte jag. Jättebra presentation. Jag har en liten fråga också kopplat till det här med huvudman och vårdgivare. Jag läste i er blogg som utredningen har och där skrev ju Louise i den senaste bloggen där om lite problematiserade kring det här att huvudmannen då, att det kan vara regionen eller kommunen, att
ibland har huvudmannen även vårdgivaruppdraget och ibland så finns det många vårdgivare inom liksom huvudmannen, till exempel då Region Stockholm som har kanske flera hundra olika vårdgivare. Och just det här att en tydlighet i att vad kan man kravställa på en vårdgivare och vilken tillgång på kompetens ska finnas. Och sen kan man ju alltid lösa, precis som du säger, samverkan och så på olika sätt. Men bara det här att kunna kravställa på ett likvärdigt sätt över hela landet tror jag blir väldigt värdefullt. Tack Susanne, ja, och tack för att du läste bloggen. Det här är ju, och det är många som har framfört det, en kärnfråga. Att eftersom hälso- och sjukvården liksom, ofta ligger placerad under socialnämnden. Många verksamhetschefer har inte hälso- och sjukvårdsbakgrund, men är ändå vårdgivare och ska fullt ut ta ansvar för det. Och så kan det ju se ut på vårdcentraler idag också. Det är bara att där har man ett annat system för att se till att man har medicinsk kompetens för att kunna ta det här vårdgivaransvaret. Så vill ju vi förtydliga det i lagstiftningen, vårdgivaransvaret, hur viktigt det är att kunna ta det och att man behöver då, om man inte har det själv, det här medicinska stödet. Sen när ÄDEL genomfördes på 90-talet, då var det, hade man inte börjat separera det här med vårdgivare och huvudmän på samma sätt. Men nu vart efter att kommunala hälso- och sjukvården har byggts ut så mycket, så är ju också huvudmannaskapet att kunna ta det ansvaret. Ett särskilt åtagande, så att säga, där man jobbar också med struktur och processer, samarbete med regionerna, kompetensförsörjningsfrågor på lite större, med lite liksom längre tidshorisont. Vi har ju hört att huvudmän och respektive vårdgivare inte är rustade på många ställen för att ta det ansvaret, för att man har inte den medicinska kompetensen till sitt stöd. Så det är ju det som vi vill uppmärksamma, att lagen som lägger ansvar på de här två funktionerna och det stödet man behöver för att kunna ta det ansvaret. Ja, och här kom ju en bra fråga. Kontaktuppgifter, jag lägger upp det i chatten när nästa talare kommer. Inga dietister i kommunerna. Nej, här talar vi också om en allmän såklart brist på personer. Vi behöver ju utbilda fler, det behöver växa. Det jag instämmer i det. Och behovet är enorma. Olivia där. Och det handlar ju om det här nationella planeringsstödet som finns för hälso- och sjukvårdspersonal. Men där är det ju väldigt svårt, och det går ju per yrkesgrupp. Där är det också väldigt svårt att avgöra liksom var personerna är anställda, och det är också svårt att se vilken, vad man har. För man kan ju vara anställd i en region, men man har ett uppdrag mot kommunen. Och det blir väldigt svårt att utläsa från det här nationella planeringsstödet. Så där skulle man ju också behöva tydliggöra kanske en liten annan möjlighet att ta ut statistik för att ändå visa på var gapen finns. Ja, men det är helt riktigt. Och det vi gjorde i år, det var för första gången tror jag att vi kunde ta ut kommunernas hälso- och sjukvårdskompetenser i form av legitimerade yrkesgrupper. Och då såg det ut som det var jättefå dietister i kommunerna. Men som det står här i chatten, det kan, och som du säger Susanne, det kan ju vara i regionerna, och det hoppas jag. Dietister som är särskilt avdelade till det kommunala arbetet eller har det på deltid och med mera. Så det här kommer vi titta på hur man ska utveckla. Och sen det du lyfter, dels utveckla det, statistiken. Det är frågor som ligger på det nationella vårdkompetensrådet som ju är nybildat, därför att man såg just att på nationell nivå gjorde vi ingen långsiktig kompetensförsörjning. Vi hade ganska dåliga länkar till utbildningssystemet. Ja, VFU-frågorna och så vidare. Så vid sidan av vårdkompetensrådet finns det ju nu regionala vårdkompetensråd. Och här tittar vi framåt, lägger rekommendationer till regeringen, tittar på sådana frågor som utbildningsdimensionering, VFU och också faktiskt hur man kan bli en bättre arbetsgivare och behålla personerna som arbetar också. Så även de frågorna. Inte bara inför det här lite grann i morgon eftermiddag också, så att det här är lite hur man kan kanske ta det vidare därifrån. En liten fråga till här kanske innan vi släpper in Linda. Som dietist i kommunen arbetar man ju inte alltid kliniskt utan mer med utbildning och utveckling. Då är man inte nära patienten.
Och det är viktigt att det uppmärksammas. Ja. Då kanske man inte, som sagt, i den kliniska delen, utan mer på en strategisk nivå, så att säga. Just det. En fråga från Katja Koivisto Jeppsson, ja. Och jag kan inte mer än instämma i det här. Det är så viktigt. Det kan lätt att man är nära vård också egentligen. Och det är ju när man är patientnära. Och vi kan, det är viktigt med det här så att säga, kunskapsstödet, att föra in all den nya hela tiden kunskap och forskning som finns i verksamheten. Men vi måste också ha kompetens nära individen. Och det har vi utgått från att vi har, och vi har ju sett också att faktiskt i många kommuner så flyttar kompetensen, ja, den, ju fler kan man säga utbildningsår, desto längre bort kommer man från patienten. Så det kan ibland bli en av de här viskleken. Och vi måste ha legitimerad kompetens nära patienten. Bra. Det är jätteviktigt. Bra kommentar. Ja, och nu tänker jag att vi ska säga välkommen till nästa talare. Som du nämnde, Olivia, så har ni ju haft referensgrupper och bland annat en referensgrupp med vårdprofessioner. Och från DRF så har vi haft förmånen att få med två personer i den här referensgruppen. Linda Nyholm och Madeleine Johansson. Och Madeleine har tyvärr blivit magsjuk idag. Men Linda, det är vi jätteglad att du är med. Linda är projektledare och dietist på Nestor, som är ett utvecklingscenter som arbetar med äldrefrågor i Stockholm. Och Linda är också med i sektionen för gerontologisk nutrition i DRF. Välkommen Linda, och du ska berätta lite om vad det är för synpunkter som DRF har lyft fram till utredningen. Ja, tack så mycket. Ja, nej, men precis. Och nu hörde ju inte jag exakt det här sista som ni pratade om, Susanne och Olivia, eftersom jag var backstage. Men om jag upprepar sånt ni redan sagt så får ni väl hejda mig. Men det som vi alla starkast har försökt framföra till den här utredningen är ju, som ni var inne på precis, dels det här behovet av kliniskt verksamma dietister inom äldreomsorgen. Att det är alltså 30-tal dietister som jobbar inom äldreomsorgen i Sverige idag, och det är ju alldeles för få. Det säger sig självt liksom, med tanke på hur många äldre vi har inom kommunal hälso- och sjukvård och omsorg. Att det behövs ju ett tillskott helt klart. Och också att man, förutom då kliniskt verksamma dietister som behöver liksom fokusera på det arbetet, det patientnära arbetet, så behövs ju också nutritionskompetens på en högre nivå, alltså på strategisk nivå. Så att alla de här fina materialen och som Livsmedelsverket och Socialstyrelsen och alla lagar och riktlinjer och sånt som finns, så att det liksom också kan omsättas, så att det blir rutiner och arbetssätt som man kan använda ute i verksamheterna. För att även om de här materialen finns, så ser ju vi att det används inte. För att man har inte den kompetensen, så man vet inte hur man ska utnyttja dem, hur man ska använda det. Och det är jättetråkigt. Så att det är väl de två spåren som vi verkligen försöker framföra. Att dels dietister, alltså nutritionskompetens på strategisk nivå, och också att man blir placerad rätt i organisationen, så att man hamnar tillsammans med MAS och MAR och sådär. Så att man liksom jobbar på ett likvärdigt sätt med nutritionsfrågor som med rehabilitering och med sjuksköterskornas uppgifter. Liksom. Så att man hamnar i samma grupp, kan man väl säga. Och sen också att om man jobbar kliniskt, då behöver man kanske vara placerad på ett annat ställe i organisationen, så att man då jobbar mer med de andra professioner som är närmare de äldre. Så att det också spelar roll. Och vi har väl också sett att det är stora problem när man, om man jobbar som dietist på ett sjukhus, att man ska överrapportera en patient som har varit inneliggande till kommunal hälso- och sjukvård, att det finns liksom ingen mottagare. För att då är det kanske en hel del, alltså nutritionsbehandlingen som behöver tas om hand inom kommunen. Och finns det ingen där som liksom riktigt förstår vad det är man verkligen behöver göra och hur man ska följa upp det här, då faller det. Och då ser vi att då kommer patienterna tillbaka till slutenvården istället. Och det vill man ju undvika. Man vill ju gärna kunna överrapportera till någon som kan fortsätta följa upp och justera nutritionsbehandlingen, så att det blir så bra som möjligt för patienten.
Och sen så det här förebyggande perspektivet som du också var lite inne på där i början, Olivia, där ser vi också att med så få dietister inom kommunerna idag så förlorar man ju det här förebyggande arbetet. Att det blir ju mest akuta. Så att de dietisterna som arbetar inom kommuner idag, det blir ju mer akuta ärenden. För att även om en kommun har en dietist anställd så kan ju den personen vara ansvarig för extremt många äldre i den kommunen. Man kan ha liksom skola, förskola, man kan ha LSS, alltså dagverksamheter. Det kan vara jättestora uppdrag. Så att där blir det ju så att man måste prioritera det mest akuta. Och det är ju inte optimalt alla gånger kanske. Så att det är väl de frågorna som vi liksom har försökt framföra och trycka på att man behövs på olika nivåer i kommunen. Vill du lägga någon kommentar på det, Olivia, där utifrån? Nej, jag tänkte fråga snarare, för här det handlar ju om också, jag antar hur många som finns. Och hur har ni resonerat om kompetensförsörjningen? Vad är det viktiga för att kunna utöka er legitimationsgrupp och liksom behålla? Och vad ser ni där som viktiga åtgärder? Susanne, det kanske är mer en fråga för dig. Ja, det som har varit en stor fråga för DRF tidigare så har det ju varit liksom bristen på dietister, att den har varit tung. Och just det att många dietister också i de undersökningar som vi har gjort själva ändå har rapporterat att man blir begränsad i det här med teamsamverkan, möjlighet till utvecklingsarbete, möjlighet till strategiskt arbete. Det är sådana saker som liksom dras in i första steget om det är som så att man inte kan rekrytera eller man det är de sakerna som påverkas mest. Och då blir det lite som Linda säger att det kanske har varit de här akututryckningarna, utan man får svårt att utveckla området och man kan inte jobba på den nivå som man kanske skulle vilja eller skulle önska då, kopplat till teamsamverkan och även när det gäller patientsäkerhetsfrågor kring nutrition. Så att där har vi ju haft ett arbete och det har som sagt 10 nya utbildningsplatser har kommit till de senaste 5 åren. Så att det är liksom, och nu är vi på utbildningsplatser per år. Men vi hoppas ju på en ny utbildningsort i Sverige som kanske mer har ett större fokus på den nära vården och äldreomsorgen och riktar dietistutbildningen åt det hållet då. Ja, bra. Så att bygga ut utbildningen, det är ändå viktigt. Och sen såg jag här i chatten att arbetsförhållandena också kan förbättras såklart. Ja. Just det. Men vi tycker att den här, som sagt, vi blev ju väldigt glada när utredningen, när den kom, när regeringen liksom ändå, liksom, man har satsat på den här utredningen, man tycker att det är ett viktigt område kopplat till de äldre och kopplat till kompetensförsörjning. Där har vi också haft en dialog med den utredningen kring kompetensförsörjningen för äldreomsorgen. Framförallt när det gäller undersköterska och sjuksköterska. Det handlar ju mycket där om teamsamverkan också. Det här hur teamen liksom stödjer och utvecklar, bygger varandra. Och klart, dietistens kompetens kan ju liksom aldrig, får ju svårt att bidra med kompetens in i team eller in i en verksamhet om man inte finns i verksamheten. Så att vi ser ju tillgången på dietister också som central för att öka liksom hela standarden så att säga. Både, det hjälper inte att man får mer nutrition på sin grundutbildning, man behöver liksom finnas i verksamheten också. Ja, jag tänker att det kopplar tillbaka till det vi pratade om tidigare. Det finns ingen som säger att kommunen som huvudman för primärvården ska ha en mer slimmad primärvård eller en sämre primärvård. Utan det här är ju som ni vet historiska liksom avtalslösningar, att då ska regionerna stå för den kompetensen. Och sen kanske inte regionerna har gjort det som det står här. Men det finns inget stöd i lagen för att om man har primärvård i kommunen, då ska man ha lite sämre än om man kommer till vårdcentralen. Och det är det vi vill, det har vi dels hört många exempel på, så vill vi komma åt det också. Dels genom att väldigt tydligt markera
kommunerna har ansvar för primärvården. Då har man ansvar för att planera så man får tillgång till alla de kompetenser man behöver för att svara mot de behov som primärvården ska göra. Sen kan det vara så att det är därför man måste samplanera. För det kan ju vara så att då har man kommit överens om att ja, regionen ska ha dietisterna. Men då kan inte så att säga kommun eller region bli kvar i en position där det räcker inte till. Och då får våra patienter klara sig utan, som ni beskriver här i chatten. Det var jättehärligt och mycket diskussioner här, men vi behöver avrunda för tre minuter så är det liksom två nya rum. Och jättestort tack till dig Olivia och till Linda. Och DRFO har ju valt att ge presentkort till UNHCR och deras arbete istället för en blomma. Men tusen tack till er för att ni var med och ha en fin eftermiddag här. Tack tillsammans och tack för stödet till UNHCR. Det blir jättebra. Ja, verkligen. Ja, tack. Hej då. Hej då.